Bilens kylsystem. När motorn är igång genererar den mycket värme. För att motorn inte ska överhettas och ta skada finns det ett kylsystem. De flesta motorer kyls ner av vätska som pumpas genom motorn. Kylvätskan består vanligtvis av hälften glykol och hälften vatten. Kylsystemet kräver inte mycket underhåll, men det är viktigt att du kontrollerar att det finns tillräckligt med vätska i systemet med jämna mellanrum. Fyll på med vatten och glykol om det behövs. Glykolen sänker kylvätskans fryspunkt, vilket gör att vätskan inte fryser, även om det blir minusgrader. Därför är det viktigt att inför vintern kontrollera mängden glykol i kylvattnet. Det gör du enkelt med hjälp av ett mätinstrument som finns att låna på de flesta bensinstationer. Kylvätskans temperatur visas på en mätare som sitter på instrumentpanelen. Ser du att mätaren på instrumentpanelen visar för hög temperatur ska du stanna direkt och försöka åtgärda felet. Är temperaturen på kylvätskan för hög kan motorn bli överhettad och ta allvarlig skada. Orsaker till hög vätsketemperatur. Det kan finnas en läcka i kylsystemet. Låt motorn svalna innan du fyller på vätska. Öppnar du påfyllningslocket till kylvätskan när motorn är varm kan det spruta ut het vattenånga och det finns risk att du skollar dig. Vattenpumpen eller fläkten kan ha stannat. Har motorn en elektrisk kylfläkt kan en säkring ha gått som gjort att fläkten stannat. Vid kalla temperaturer kan kylsystemet ha fått en ispropp, vilket leder till att cirkulationen i systemet försämras. Smörjsystemet. Bilmotorn har en mängd olika rörliga delar som rör sig. För att inte motorn ska skära och gå sönder måste den hela tiden smörjas med olja. Oljan pumpas med tryck ut i motorns olika delar. Kontrollera oljenivån med jämna mellanrum och fyll på vid behov. Skulle oljetryckslampan börja lysa när du är ute och kör måste du stanna och stänga av motorn omedelbart. Det kan räcka med att fylla på motorolja. Om det inte hjälper ska du ta hjälp av en verkstad för att åtgärda felet. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.